Min är den orangea hojen. They're not here to be to run. Is this Kirsten? Okay, I did left, yeah. Doesn't matter. I don't recall how it was over here. Going straight and then right. Thank you.
Tullt in hög. Fyra lite grann. I kept an eye up. I did not see. Ah, there he is in the middle. Är det därför du står här? Jag kommer att se ut hit. Hela kål. Nej, det är Veklings. Men det är samma här. Ska du köra Viking eller? Ja. Vill du köra om eller? Ja, det är mycket hojare vägen. Var igen. Kan vara två på någon.